vlogg. Det är ju som en YouTube. Vlogg, vad heter det? Vad ska man säga då? Vlogg... Vlogghelgen. Vlogghelgen. På gång till Stockholm. Mm. Vart är vi nu, Albin? Nu är vi i Gävle på väg till Uppsala för att byta tåg där till Stockholm. Ja. Östermalm. Ja. Vad ska vi? Vart ska vi någonstans? Alltså vad ska vi göra i Stockholm och sånt där? Ja, ska vi gå på Håkan då imorgon? Ja. Bo i Charlies mormor lägenhet på Birjalsgatan. Dyra hotellet i Stockholm. Ja. Vad gör du? Äter du sådär? Aj. Ja, gå på en smäll. Vi börjar direkt. Ja. Börja direkt. Kort 21. Jag har ju vunnit mest då. Jag har inte förlorat en enda gång. Jag har förlorat mest, ja. Nej, jag har förlorat en gång. Jag blev slagen på fingrarna som fan och jävligt ont gör det. Ja, filmar det. Okej, ja. Ja, jag är klar, ja. Se kortet. Det där. Ja, det är ganska bra. Ja, det är klart. 19. Ja, då förlorar Charlie då. Ja, fram med fingrarna för fan. Fram med fingrarna, Charlie. Men nu får inte du slå. Nej. Du drar håll med, vill jag hålla ner handen lite? Ska jag... Vadå hålla ner? Jag menar. Kör! Ah! Nu måste jag få till som jag fick på ovan här. Men stenhårt nu då, för fan. Jävlar vad hårt. Ja. Men snart är vi framme i Uppsala centrum. Eller Albin? Ja, jag vill så på någon. Eller vi ser vi så framme snart i Uppsala centrum. Det är typ 20 minuter kvar. 20 minuter kvar och då är det liksom pendeln upp då. Pendeln är från till Stockholm. Tunnelbanan till Birger Jarlsgatan heter det. Nu är ni igång igen, Svante. Nu är ni igång igen. Ja, nu är vi framme i Stockholm på Stockholms central. Ska man ta en sån här jäkla grej man håller? Alltså det är väl... Ska man väl inte riktigt hålla i kameran så här? Vad händer? Eller? Svante? Ska man? Vad är det? Vad händer? Vad då? Jag har det tunnelbanan. Jävlar, ja. Och här är det morsan. Farligt ställe. Ja, nej. Kom, det är hög trafik. Nu vill jag fiska upp biljetten. Ja. Rådmansgatan och hoppa på nu. Nu ska vi då till Birger Jarlsgatan. Svante. Va? Vad säger man om Birger Jarlsgatan då? Jag håller ju på Östermalm i Stockholm. Ja. Så, jag vet inte om jag håller klassen men... Nej. Där är det liksom... Det är vårt ställe. Vi ska bo där men jag vet inte riktigt. Alltså det är ungefär... Det är ungefär som jämföra... Det är inte som... Hille. Det är ungefär som jämföra Hille och Bommes ungefär. Birger Jarlsgatan är Hille och... Typ. Om en
vad ska man säga då, någon förort där, bonus. Ja, nu är vi här. Ja, grymt. Nu ska vi till Jensens böfrys eller vad är det? Du har ju Lion Bar här direkt och kollar på Max. Ja. Du, kommer du ihåg när vi drack juice där på Albin flyttade? Du är så mitt i vägen. Joe and the Juice. Kommer du ihåg när vi drack juice där på Uppsala? Sports juice. Ja. Ja. Okej, vänder vi igen. Ja, hörs. Vad är det nu då i Charles mormor morfars lägenhet? Ingen dålig. På Östermalm. Vi ska hitta några käk snart. Känner mig som en rik person nu då. Jag sitter här. Vad skulle vi käka någonstans då? Någon sportbar. Sök upp för det. Kolla på fotboll. Men alltså vänta. Vi hinner ju... Morsan skickade ett sms om det här. Vart fan är Sjömansmärket då? Fils... Lyssna. Hej. Men kommer Sjömansmärket? Morsan. Där ska jag ha. Det ska bara vara vi. Är du... Charlie. Morsan skickade ett sms här. Varför rotar du här? Men håll käften sånt för fan. Håll käften. Ska du sova bra? Fils Burger, Birger Realsgatan 34, hipsterburgare. Det skulle ju typ vara lite gott ändå. Ja, men det... Skulle vi kolla på matchen också? Ja. Ja, då kanske inte det finns TV där. Ja, vi får se. Vi får se vart det hamnar. Nej, det är sant. Vi kanske kan ringa lite och kolla. Vi får jag se vart det... Jag kollade upp efter början ställen. Nu är det rätt Fils Burger och någonting. Men man skulle vilja gå lite RMM, va? Jag tror det var där. Bro, det är Bro Burger. Är det? Nej, men Bro Burger ligger ju för fan i Gävle. Vi får se det hela tiden. Vi får se vart vi hamnar någonstans. Vi får se vart vi hamnar någonstans. Om det blir på Phil's Burger eller om det blir hemma på Bro Burgers begär. Vi får se. Ja, Otto ser det här. Stoppa in tung fan. Ja, Otto Mellberg. Otto Mellberg in med tungan. Herregud. Vi vill inte se det någon mer. Punkt. Punkt slut. Är vi live? Ja. Live på Östermalm. Det är inte skitsvårt att hitta en restaurang här. De ska ju liksom ha legitimation så fort man går in till restaurangen. Här börjar vi komma in lite mer i kulan. Ja. Stadskärnan. Liksom. Ja. Ta skydd! Kamouflagekläder! Pum, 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 pum. Här då, italiano. Men de visar ingen jävla match. Ja, det är alltså hur svårt som helst att hitta en restaurang. Alltså alla ska ha lägg, de ska ha... Ja, de visar inte match, så... Vissa restauranger är såhär klädkod, du får bara komma in med kostym typ. Men den, Svante tar ju sig förbi den ändå. Ta en Otto-bild här nu då. Ut med tungan. Läckert. Ja, ja. Nu har vi liksom letat restaurang här i en halvtimme. Hittar inget. Blir det pizza eller? Ja. Kul. Och sen blir det nog hot här på hörnet. Ja, pitch. Alltså de här bara sa bara så här fram med lägge. Jävla idioter. Fy fan. Som Charlie. Kryddat. Kryddat med sån där hög tuta. Det var inte sån här. Det var grönt. Kryddat och bara liksom tuta allt vad de har där. Liksom störa i vloggen. Då har de en smag i Albin. Har vi liksom varit ute i 2,5 timme. Nu är vi liksom... Jag tror vi ska in på McDonalds. På alla jävla ställen. Tror du det är äckligt? Nej. Det ser du väl? Ja.
Fy fan. Åh, oh, så hur mycket är bra. Jag får inte med. Nej, men alltså, nu lägger jag mig här. Jag orkar inte med det här med. Det finns inte sittplatser där inne. Nej, men vi får sätta oss där. Jag kollar vad det är. Är det så papper? Ja, nu. Ja, men vi hamnar på donken till slut. Fy fan, vi har varit ute så fruktansvärt länge. Jag har inte liksom hittat ett skit. Och Albin är så hungrig så han håller på att gå av på mitten. Vad står det i matchen? 1-1 fortfarande. Det är fan bra ändå, det är bra ändå det. Ta ett jävla... Han tar hela början, han tar exakt hela början. Ja, nej men... Jag får nog avsluta. Jag får nog avsluta dagens vlogg nu. Jag är jävligt trötta. Trötta killar här nu.